det. Den kommer bara. Titta om du söker det. Och så flytt ut. Det var min springmask. Ja, bedre. Kan byta om. Jag skulle alltid klä på mig så får du mycket. Nej, där kan man gå till det. Det är de här college som måste prata runda. Och det är så kallt i den här sanden. Det här är en liten temperatur. Kanske här inne så har de. Ja. Herregud, mamma. Gör du? Så ja. Minska volta här också. Få med dig hans höjdebord. Det. Så. Bra. Det är mitt ringmopa i så fall. Men det vet ju mamma heller. Jag tror att mamma har lyst att vara med och få sjå idag. Och bara jag kan sjå idag. Ja, bra. Jag sitter. Sträck dig på dig. Men det är alltid att se som inte det självnacksligt. Vad är så god stämning och så på här. Så var allt så sjå. Det blir bra att stötta dottrar sig. Det var inte med och såg på precis där en gång. Och så går du. Men jag till och med styrte där. Passa han inte blir så böjd i halsen nu. Nej, Varför är det här? hej, och det Han är är väldigt lite snyggt. för böjd i halsen. Det blir på ner det. Så far här till Tyskland och så på ner det. För den tyskar. Jag är knackartörstig i min tyskpony. Tänk att så kommer han och säger bara brr. Han bara Du var flink ut så tror jag att du käftar på honom. Ja. Så blir han sint på det. Ja. Bitande. Kanske vi bara ska hålla till norsken. Ja. Och större våld. Bedre. Jag fäller upp fyrkantsbordet. Och så rider 3 serpentinbuer uppe för att se. Det är så man festar. Fick du med? Nu är inte du bra nog. Det är lätt att förhålla sig till läckage som betyder något att det är fram. Man tar det. Det är väl sådana upplag. Vad kände du där, Gry? Gör det en gång till. Och så tänk efter, visa henne lika mycket stilt bägge varje. Det är nog alla i vart fall. Vänner? Ja, det är så svårt att det bara står på sig bäst här. Det är faktiskt inte vart på det. Det är någon vart av typen där på en sida. Man tänker inte svåra att han är. Bedre! Han är fri. Ta det en gång till uppifrån. Vad bedre är det? Nej, men det är faktiskt inte. Ja. Ja, det. Jag tror att det är Gör du? Det var kvart över och sagt att du skulle det då. Åh ja, vad var det ja? Ja, nej, då är det säkert därför skicka. Du? Mamma? Du kommer inte drittse på den filmen här nu. Jag tänkte att så hör jag oss prata. Du mamma, jag gleder mig till att ponyen kan vara med. Mer högre tänker. Får du med det? Ja, bedre och främt. Så. En gång till. En sista gång. Åh, så. Pröv att få dem höjden till. Ja, kan vi in lite sånt. Ja, det är det. Still högre. Still högre. Högre. Högre skänkel. Med. Med. Där kommer det. Det är lite för sant bara. Ta det en sista gång och still högre tidigare. Vinner nu. Så att han är still när du går av i mittlinjen. Där ja. Bra rid. Blir så drittse på vad hon säger. Jag finner inga här.
Sen ska han till vänster, precis. Det är det Gry. Han ser väldigt fin ut då. Jag har sagt att han skrik. Vill du ha någon bil eller? Det var en väldigt... Fin nu.